tidigare, så att det tror jag inte. Harper Hanovers loppstundar drygt 3 varv ska verkas. De är iväg. Samtliga felfria. 1 Tokyo Hotel Hall lägger beslag på täten. Mitt i banan kommer nummer 3 Mr. Luba Luba, 3 nummer 2 Rocky Egerdal, 4 nummer 5 Hussein Hemma, 5 nummer 4 Order to Fly, 7 Aginetti startar bra från 20 meters tillägg, liksom 6 Tomorrowland, Melby Viking sist i fältet. Tillledning 1 Tokyo Hotel Hall, 5 Hussein Hemma schabblar med travet i den första kurvan. Oskar Svanberg håller honom i trav, finns som fjärde. Och det är ledning för nummer 1 Tokyo Hotel Hall. Carl Johan Jeppsson behåller täten och kommer först upp till passeringen för 500 meter. Andra ytter 7 Aginetti. 500 meter har öppnats efter 1.17 och 2. Melby Viking sist i bild. Återfinns som 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 i andra spår. Ja, vi ser nu då hur han tänker här Jorma med han känner ju, han vet ju vad han har sin häst väl, va? Och han är väl rädd för om han går så kommer det Berg lämna att bli så här ungefär som det blir, att de kommer att gå ut framför, och det kan ju vara bra i och för sig på en rygg. Berg lämna tredje ytter med nummer 7 Aginetti, kör i Stalkorans röd-gula hästägarfärger. 7 Aginetti på gång i tredje spår, ledande 1 Tokyo Hotel Hall anför Jeppsson. Väldigt nyfiken vad som händer i kön. Varvet efter 15.07. 2 i andra spår. 5 Hussein Henna. 2 invändigt. Nummer 2 Rocky Egerdal. 3 på innen. Nummer 3 Mr. Luba Luba. 3 ytter för 4 Order to Fly. 4 ytter för nummer 15 och Porto Samop. 5 ytter för nummer 10 Intidius. 6 ytter 9 Narol Box. 7 ytter nummer 11 Candor Hall. 8 ytter för 12 on hold, och där bakom återfinns 13 Melby Viking. Känns som en liten svettig uppgift. Ja, men jag tror att de kommer ju börja när som helst och stöta här bakifrån, och de kommer väl här då det är 11 meter kvar och sitta flera stycken i tredje spår skulle jag tro. Ja, de måste ju agera där bakifrån. Det känns ju som det är sjukt långt fram i och med att de flesta ligger i andra spår också. Mm. Det är 5 hästar på innerspår, sen ligger ju alla i andra spår. Ja, det fanns ju bara en som kunde stöta från kön, och det var Joakim Löfgrens nummer 14 Alfa som är sist på inne. Nu är Melby Viking på gång via tredje spår i varje fall. Får han några ryggar att jobba i? Det är frågan. Han var väldigt långt fram till nummer 1 Tokyo Hotel Hall, som strax har 1200 meter till mål. Hästarna passerar förbi dina ögon nu, Peter. Vad är dina intryck? Ja, Kalle Jeppsson, han vände sig om bakom Tokyo Hotel Hall och undrar vart den är någonstans. Nu har ju Per Lennartsson tvingat ge sig på med Order to Fly. Fortfarande långt framför Melby Viking. Fördel ledaren, säger jag. Vad hade du för mellantid? Första två? 15.02. 15.02, första 2000. Först i tredje spår, nummer 4 Order to Fly, med som tvåa i tredje spår 10 Intidius, trea i tredje spår nummer 13 Melby Viking. Då sticker Jeppsson, då sticker ett Tokyo Hotel Hall. Robert Bergs 7 Aginetti faller tillbaka, ett Tokyo Hotel Hall med längder till godo på klungan. Då kommer kraftfullt angrepp från 10 Intidius, med där bakom nummer 13 Melby Viking. Nu händer det saker, här kommer 10 Intidius upp utvändigt om ett Tokyo Hotel Hall, avgör i ett nafs gentemot denne. Hur går det för nummer 13 Melby Viking, inte helt fläckfria kommentar? Tappat aktionen precis en bit där. Nu kommer han ner på innerspår och får vila en stund. In i slutkurvan, det är ledning för 10 Intidius, ett par längder före nummer 13 Melby Viking. Under avancemang också nummer 14 Alfa Stavinci, finns som fjärde, femte. Det är längder fram till nummer 10 Intidius som kommer först ut i slutkurvan. 13 Melby Viking finns där ett par längder till bakom och kommer väl inte så mycket närmare längre. Det är 10 Intidius som just nu ser ut som vinnaren i Harper Hanovers lopp. 13 Melby Viking finns på andra plats men på behörigt avstånd. Intidius, Stig och Johanssons häst, vinner Harper Hanovers lopp med Erik Arinsson, och det var en våldsam rökare de sista 700 meterna. Ja, det var det onekligen, och trodde nog att Melby Viking skulle kunna haka på det, men Erik, då han passerade ledan så drog han ju stenhårt, och Melby Viking fick aldrig riktigt